Kroppskultur mot bottenlaget Tyresö som inte tagit en enda poäng i årets elitserie. Rebecka Sandberg i kroppsledningen med 1-0. Men Tyresö hängde med skapligt i början. Linnea Mattsson kvitterar 1 lika. Och här är Tyresö faktiskt i ledningen med 2-1 när Elin Enhörning kvitterar. Och det är också ställningen nu när Rebecka Sandberg får bollen och 3-2 till kroppskultur. Nu är ställningen 4 lika. Sofia Nyström, Matilda Jorfors och Rebecka Sandberg och 5-4. Och nu är ställningen 5 lika. Bollen ut på kanten till Matilda Jorfors och ny kroppsledning. Och det målet ser vi en gång till. Och nu är ställningen 7-6 när Sofia Nyström gör ett patenterat genombrott och tvåmålsledning för Kropps. Och nu börjar Kropps dra ifrån. Jenny Alm, Rebecka Sandberg och 11-7. Matilda Jorfors och 13-7. Ut på andra kanten till Kajsa Balksten, 14-7, dubbelt upp för Kropps. Långt inkast till Elin Enhörning och 15-7. Och så kommer Lina Balksten in, hoppar upp och sätter dit 16-8. Kropps kantspel fungerade riktigt bra. Linda Arvidsson lobbar in 18-9. Lina Balksten igen 19-9. Jenny Alm punktmarkerad men går på genombrott, sätter dit 20-10. Lina Balksten igen, 21-10. Slutet på första halvlek, Linda Arvidsson sätter dit 23-11. Och nu är vi faktiskt i slutet av matchen. Andra halvlek blev en enda lång transportsträcka. Sofia Nyström får göra matchens sista mål. Kroppskultur vinner med 38-24. Det är skönt med 2 poäng och få vinna med ganska många målsmarginal. Lufta många spelare, så det är klart att det känns bra. Ja, det var tredje hemmasegern. Ja, det var det. Det var tredje raka hemmasegern och det känns skönt för oss i laget, spelarna och för mig. Och att vi har tagit de här 3 matcherna på hemmaplan, det betyder mycket. Och visa att vi kan vinna hemma, det är jätteviktigt. Ni är överlägsna i första halvlek, men sen blir det ganska jämnt i andra. Ja, det blir så. Vi skiftar ju lite formationer och sådär och spelar kanske med konstellationer som inte riktigt har spelat så mycket ihop hittills. Så därför blir det lite, en del missförstånd då. Lite för många bortkastade bollar, något tekniskt fel här och var, men totalt sett så är jag klart nöjd med insatsen. Ja, nu blickar ni framåt naturligtvis mot kvalet mot Helton. Vad vet du om dem? Än så länge inte speciellt mycket, men jag kommer att få videomaterial här i veckan på matchen mot Partille IF och även onsdagens match här mot H65, så kommer jag kunna titta lite grann hur de ser ut och hoppas att vi kan förbereda oss på ett väldigt, väldigt bra sätt. Ingen risk för underskattning? Det är det definitivt inte, det lovar jag. Det man ska hantera som är viktigast i ett kval, det är ju så att säga anspänningsnivån och se till att man klarar av det på ett bra sätt. Spelmässigt och fysiskt så känns det som att vi ligger bra till, men det är andra saker som spelar in. Men jag tror jag har en bra idé om hur vi ska förbereda oss för att vara maximalt bra till det kvalet.